Tjena och välkommen tillbaka till TBTV. Nu har jag tänkt pröva att göra min första walk and talk-vlogg. Och det gör jag med en kamerautrustning som jag har aldrig provat filma utomhus för mig. Så att jag har ingen aning hur bild eller ljudet framförallt kommer att bli. Men vi kör. Första ämnet jag skulle dra upp, det är den jag tycker är väldigt bra att få prata om. Det är psykisk ohälsa. För psykisk ohälsa är någonting i folkmun idag som jag tycker har blivit alldeles för mycket tabulagt. Och liksom att de som inte har det, det finns inte. Och därför tänker jag berätta lite grann om mig själv och mina egna upplevelser av att ha ett ohälsosamt psykiskt liv. För cirka 4 år sedan så gjorde jag illa min rygg på ett jobb på grund av att jag jobbade för mycket och ja, jag lyssnade inte helt enkelt på min kropp då den sa nej. Och då tänkte jag liksom, för då hade jag det perfekta livet jag ville ha. Man var frisk, man orkade göra hur mycket saker som helst och man var alltid igång och inga sura miner så att säga, eller ledsna miner. Men en vacker dag så när jag vaknade så tänkte jag som liksom, jag vaknade upp och hade mycket hjärtrus. Jag var jätteorolig i kroppen. Och jag tänkte liksom, vad är det här? Vad är det som händer med min kropp? Får jag en hjärtinfarkt? Håller jag på nu? Men då visade sig att jag vaknade och hade panikångest. Och för mig som aldrig någonsin hade varit långtidssjuk eller på något sätt så det fanns ju inte. Jag hade också svårt att tro på folk som sa till mig att ja, men jag mår psykiskt illa. Jag liksom bara, men du, ryck upp dig. Så allvarligt kan det inte vara. Men tji, så fick jag äta upp det själv. Att vara psykiskt sjuk, det bidrar till så himla många dåliga saker i ens kropp. Det gör så att du får mycket mer smärta till att börja med. Det gör så att du tappar ork, du tappar matlust, du tappar ditt liv helt enkelt. Och nu kommer det att bli mörkt. Så att jag kommer att prata, men ni kommer nog inte se så mycket. Och här är lite reverb här inne. Så jag kommer att vara lite tyst medan jag går igenom den här tunneln. Sådär. Och jag märkte själv ganska fort att folk som var på mig och sa, men du rycker upp det nu. Kom nu, börja om och jobba. Börja det man. Jag bara, ja men okej. Jag far och jobbar ändå trots att min rygg verkar. Jag har mår väldigt, väldigt psykiskt dåligt. Och det är någonting jag tycker är så hemskt med den här med psykisk ohälsa. Att det är så lite folk som köper att människor kan må dåligt. För att ha psykisk ohälsa, det behöver inte synas. Det är ingenting, om jag säger en psykisk ohälsa, det är ingenting du kan sätta gips på. Eller sätta ett plåster på. Så i alla fall så börjar man successivt att må sämre och sämre. Som jag sa, man tappade ork, man tappade matlust, man tappade allt. Alla saker som var en självklarhet för en förr, som att städa, laga mat, diska. Här var liksom såhär, jag orkar inte. Fast man visar att det tar bara en kvart. Man blir helt, som jag brukar säga, man blir helt nollställd. Och det är därför jag idag skäms över hur jag var mot dem som sa till mig förut att de mådde psykiskt dåligt. Att ja, men om man sa liksom, men ryck upp er. Det här är ingen fara, det här kommer gå över. För det är trots allt så, det är den smärta som inte syns som tar längst tid att läka. Och det har jag, även jag med väldigt många andra fått erfara. Och jag tycker det är så trist att myndigheter, att man inte ser allvarligt på. Alltså hur allvarligt det verkligen är. Och allt efter tiden gick så började jag ta på mindre och mindre lust överhuvudtaget för att slita. För att jobba överhuvudtaget. Man sjukskrev så var borta 6 månader i stöten och man jobbade 2 månader. Vilket man också mår väldigt, väldigt dåligt över. För det är trots allt så att
göra någonting när du mår psykiskt dåligt. Det blir en helt annan bragd än vad det gör när man mår bra. Och för det är trots allt så att nu när jag klarar av att göra saker när jag mår psykiskt dåligt, så blir jag betydligt mer stolt över mig själv och blir betydligt mer nöjd över saker och ting jag klarar av. Och då kan det vara en sån sak som att städa en lägenhet eller att göra vad som helst. För att förr då man är frisk, då går allting så lätt, och då finns det oftast aldrig ens huvud att nej, men jag kommer att kunna, jag kommer. För jag tänkte att nej, men jag blir sjuk, det här är ingen fara, jag har drömlivet jag kan ha. Och jag tycker det är så hemskt att liksom folk fortfarande än idag, men jag kan ju bara säga att jag, som jag sa, att jag var ju så själv, att folk än idag som liksom, nej men psykisk ohälsa det finns inte, det är bara ett påhitt och det sitter. Det är bara någonting ni gör för att vara lat. Ni vill bara hitta på en ursäkt för att vara hemma. Sånt tycker jag är så hemskt. Men som jag sa, så var jag lite så själv. Och men nu så ska det aldrig finnas. Kommer någon till mig och säger att de mår psykiskt dåligt, eller att de är orkeslös, deprimerade, you name it, så har jag väldigt, väldigt bra förståelse. Jag lyssnar. Man provar inte överhuvudtaget pressa en sån person. Man går väldigt, väldigt försiktigt fram i och för sig. Man ska göra det med alla människor. Men jag tycker folk överlag måste börja vakna. Myndigheter måste ta och börja vakna och verkligen säga allvarligt. För det som jag säger, att du vaknar upp en morgon och jag har lite ryggsmärta, så blir jag ju givetvis mer glad. Och då får jag ju mindre depressioner, mindre ångest. Men vaknar jag upp en morgon där jag har smärta från där jag kliver upp till när man går och lägger sig, då är det väldigt, väldigt tufft. Och det är så trist det här, just om att det har fått sånt tabu över sig. För det är trots allt, det är en sjukdom. Det är ingenting man rår för. Alla är som man är. Man hanterar saker olika. Och det är också en grej som jag tycker är så tråkigt med folk. Som liksom att, ja men du rycker upp det nu och du klarar det här. Och det är jättebra att folk vill muntra upp. Absolut. Men att, det är så jag, som jag säger, att gränsen när man har psykisk ohälsa, den är hårfin, men att du kan ha en kanondag tills din dag kan vara helt förstörd. Jag brukar säga att en människa som är frisk, brukar jag säga, som är som klockan. Bra humör kan sitta på klockan 12. Medan sämre humör kan vara på klockan 6. Och riktigt dåligt humör kan vara på klockan 00:00. Och medan en psykisk person som har psykisk ohälsa, då kan de vara så här att ja men mitt liv är i katastrof 00:01 eller 23:59, medan mitt liv är bra 00:00, medan mitt liv är katastrof 00:01. Det är därför det är så himla viktigt att man ska ha förståelse för varann, och man ska inte se ner på dem som säger att de mår dåligt. Och man ska lyssna och finnas. För har du inte provat må psykiskt dåligt, så vet du aldrig hur det är att leva med det heller. Att kunna vakna varje morgon. Det är så många som har frågat mig vad jag skulle vilja göra med mitt liv. Och liksom, och det enda jag vill bli frisk. Jag vill kliva upp på morgonen och känna att jag har inte ont. Bara en sån grej för mig skulle få mitt liv att kunna vända om totalt. Och det är som de så också har sagt, att ingen psykisk smärta utan fysisk smärta, och ingen fysisk smärta utan psykisk smärta. Och jag tycker att det ligger någonting i det. Hade jag inte haft min rygg, så tror jag faktiskt inte att jag hade mått psykiskt dåligt. Men det blir så. Har man en fysisk nedsättning, ett funktionshinder i kroppen, där kroppen liksom ligger och matar sig själv bara för att den vill må bättre, så det tar på krafterna. Man blir fruktansvärt, fruktansvärt trött. Och så sen ha det i åtanke hela tiden, liksom att ja men förr jag kunde jobba dygnet runt, jag kunde tjäna mycket pengar, man hade bra boende, man hade det man ville ha.
För det är trots allt så, den ekonomiska biten är totalt AK i dagens samhälle. Till att gå, att behöva ligga still om dagarna, kunna börja vara ute och gå för att överhuvudtaget kunna sova. För det är trots allt så, har man då haft en bra nattsömn, så kan du vara jättepig i skallen, men fortfarande ha fruktansvärda, som i mitt fall, fruktansvärda smärtor. Och då finns det någonting som gör mig så innerligt upprörd. Det är de här som håller på att säga till mig liksom att, ja men Tommy, om du nu har så ont, hur kan du då sitta och göra YouTube-vloggar om dagarna? Eller hur kan du göra det och hur kan du göra det? Sånt. Det gör så att jag blir totalt svart i själen. För att jag, precis som alla andra som har sjukdomar, kan ha så kallade sjukdomsskål. Bra och väldigt, väldigt dåliga dagar. Och då jag har en bra dag med lite smärta och bra psykisk, bra uppe i psyket, så vill jag ju göra, kunna försöka göra det jag har kunnat göra förut. Och det är det som jag gör, som gör mig så vansinnigt arg, rent ut sagt. Det är att folk liksom inte kan förstå det här, att jag vill också kunna, man vill kunna leva sitt liv så normalt man bara kan. För att det är som jag säger nog, att må dåligt, det räcker, eller ha ont någonstans, det räcker för att kroppen ska bli totalt, totalt slut. Och det är trots allt en väldigt stor skillnad på att jobba med fysiskt jobb, eller att kunna sitta någon par timmar i veckan och göra några vloggar där man mår bra. För att det görs att jag själv mår bra. Men det är så många trångsynta människor där ute som liksom, ja men oj oj oj, nu är det mycket. Ja, jag tror den där människan, han har blivit så bekväm, han vill vara hemma och vara lat. Nej, det finns alltid sån, absolut. Men så är det inte fallet hos mig. Och sen en sak till. Där det här snacket, tabusnacket som går, det är också lite blandat av det här jag har sagt, att liksom människor som kör med det här, ja men oj oj oj, det är vi skattebetalare som får betala för dem som bara är hemma och vill bara lat. Som jag säger, det är så mycket skitsnack, ursäkta ordet, så det är så mycket jädra skitsnack. För att ingen människa som är normal väljer att vara hemma och vara sjuk och ha ont dygnet runt. Jag skulle välja bort alla pengar i världen, alla nymodernheter, alla prylar, alla saker om jag skulle få bli frisk igen. Men det är som att folk liksom, nej, de säger, de slutar tänka vid nästippen. Och det är så att det jag tycker är så hemskt också i det fallet, att om man är hemma och är sjuk, så ska man också ha i åtanke att livet kostar väldigt, väldigt mycket pengar. Att det är ju inte gratis att vara hemma och ha ont, för du behöver mediciner. Man behöver rehabilitering av alla olika slag. Och som i mitt fall och väldigt många andras fall, så är det inte alltid så att sjukhusets metoder fungerar. Det vill säga att man får gå upp till lite privata aktörer för att kunna få smärtrehab. Och sådana grejer, det stör mig också massor, liksom folk som kör att, ja men du bor ju hemma, eller vad säger jag, nej men du bor ju i lägenhet, du går ju hemma om dagarna, du ska ju kunna lägga undan massa pengar. Nej, för upphäver man sjukpenning, om man har så tur att man får det i dagens läge, för det är, att få sjukpenning idag, det är ingen lek, det är svart på vitt. Det är så många som är mycket mer sjuk än vad jag är. Och de har nog mycket problem att få sjukpenning. Och just den här ekonomiska biten, jag tycker det också är så hemskt. Att vara redan den som är på botten i samhället, eller bland de som är på botten i samhället, det vill säga sjuka eller handikappade människor, eller you name it. Och så ska man veta också att, ja, jag kommer att behöva vara hemma, men då är frågan den, kommer jag klara mig ekonomiskt? Kommer jag behöva gå på socialbidrag, eller kommer jag behöva sjukpenning, eller får jag överhuvudtaget sjukpenning, eller hur ska man gå tillväga och få ihop den ekonomiska biten? Det tycker jag är någonting som är det värsta. För att är man hemma och är sjuk, så
har oftast alla rätt till att få pengar åtminstone i 6 månader. Och det är så hemskt att när man redan har ångest, man har panik, man har en depression och behöver veta att tänka på det hela tiden. Ja, men jag måste slita. Jag måste verkligen slita ordentligt för att kunna. Jag måste upp och jobba. Jag måste pressa mig själv för att överhuvudtaget kunna få leva ett värdigt liv. Och så ska det behöva vara. För de som är sjuk och handikappade är redan som sagt på botten av samhället. Man ska kunna veta att man har den ekonomiska tryggheten att kunna vara hemma och vara sjuk för att få läka i lugn och ro. Du ska inte behöva gå tillbaka till ditt arbete och slita igen på grund av att dina pengar tar slut. Så ska det inte behöva vara. Vi behöver pengar precis som alla andra. Och vi försöker dra vårt strå till stacken så gott vi kan. Men vi har mycket, mycket mer hinder än vad en frisk människa har. Och har du då redan ångest eller panik som jag säger, så är det ännu svårare att liksom hantera det här med att man får ännu mer ångest och ännu mer panikattacker och depressioner när man vet att ja, pengarna kanske tar slut. Och för det är trots allt så, det är många som säger ja men du är så ung, ja men precis, men man blir äldre och jag vill i alla fall hålla under en lång tid. Jag vill inte fortsätta spendera mitt liv som jag redan har gjort, jag med många fler, på ett sjukhus eller på ett rehabiliteringscenter eller någonstans och vräka i mig en massa mediciner som tar stryk på kroppen på lång sikt för att måste få in pengar. Så ska det ska inte behöva vara så, inte alls. Det ska bara funka. Man ska kunna vara hemma, för jag vill hålla då jag är 65 år gammal, så vill jag kunna gå i pension och vara så frisk i kroppen jag bara kan och kunna leva en sund pension. Men ska det fortsätta som det gör idag och man blir behandlad som man blir, så kommer ingen att hålla på lång sikt. Och det är det jag tycker är så himla vansinnigt. Jag förstår inte hur vissa tänker. Att liksom att ja, men ut ur arbete så pressar du kroppen ännu mer. Det är bara dumt. Man ska inte behöva pressa kroppen sin så mycket. Man ska få läka sina sår, sin hälsa. För utan hälsan har man ingenting. Jag förstår att man liksom säger okej, fan, jag själv kan bli väldigt, väldigt avundsjuk på de människorna som liksom är frisk, har familj, har bra pengar. Och så själv så ser man ju själv då, man vet hur långt jag kommer i mitt liv, för att sedan bli bakkastad tillbaka, som jag brukar säga, till stenåldern eller till ruta 1. För det är så man blir om man får en sjukdom eller man blir psykiskt ohälsosam. Det är att man blir tillbaka skickad till stenåldern, och det är det folk måste förstå. Att man blir inte bara, man får inte bara motgångar, man blir tillbaka skickad så långt. Och ta sig tillbaka till det man en gång var. Att bli sig själv, det är inte lätt. Och där är ytterligare en grej att folk, myndigheter, måste få låta de som är sjuka vara hemma och läka i lugn och ro utan att pressas. För man är nog pressad som man är. Där man har sina bekymmer nog, och det ska behöva räcka för att folk ska ha förståelse för det. Och jag tycker det är som så hemskt att liksom folk fortfarande, som jag har sagt, att de kör än idag. Ja, men du är så ung och oj oj. Och de man var i din ålder och de man var i din ålder. Ja, nu jobbar man och man gnäller då. Det är bättre att bita ihop än att bryta ihop. Alltså det, sådana där ursäkta skitprat, det gör mig så leds. Ibland så måste man bryta ihop för att kunna ta sig upp helskinnad och mycket bättre och mycket friskare. För att det är trots allt så att börjar världen få mer förståelse för varann, och myndigheterna börjar verkligen öppna ögonen och se på de som är sjuka, att de är sjuka, och att man ska inte behöva skicka massa grejer och behöva göra massa kontroller stupet, och att verkligen kunna lita på våra läkares intyg och dylika saker, så ska människors ohälsa bli betydligt bättre, betydligt fortare. För att då vet man
Att man har den tryggheten att jag kan vara hemma och läka i lugn och ro. Men jag behöver inte samtidigt bli uteliggare eller bli helt utan ekonomi. För att då kommer man till samma sak där. Att gå på socialbidrag exempelvis, det är ingen som tycker att det är roligt. Det är ingen som, för att det är ju trots allt så, alla säger att ja, det är statens skyldighet och det är Sveriges skyldighet att vi ska kunna ha den. Så absolut, så är det. Men det är samma där, det klingar lite tabuaktigt att ha du går på SOS och liksom. Och jag tycker samma sak, att man ska inte behöva sälja iväg sina prylar. Man äger, ja delvis så visst saker man inte använder och sådana grejer, men man ska inte behöva sälja sina alla grejer man äger. Man ska inte behöva flytta in i en skokartong stor lägenhet bara för att det ska gynna andra, så att säga. För att även de som är sjuka, de ska ha precis lika rätt till att leva ett bra drägligt liv. Och jag är glad varenda månad jag kan betala mina räkningar och att det finns en krona över. För att jag vet att det är så många mer än jag som har de här bekymren, som har mycket problem att överhuvudtaget kunna betala sina räkningar. Och jag menar, hur kul är det? Hur kul är det att veta att jag har inte ens pengar till att kunna betala min hyra? Det blir svårt med bostad. Du kanske hamnar i kronofogden. Hur kul är det att spä på en sak till om man redan mår dåligt? För nej, så jag tycker det är så himla fel hur sjuka människor behandlas. Det är så skamligt så jag blir mörk i min själ. För att är man redan drabbad, så ska man ju inte behöva bli drabbad ännu mer. Vi vill jobba precis som alla andra, vi vill fungera precis som alla andra, men vi gör inte det. Och då tycker jag folk ska kunna ta det och lita på vårat omdöme, våra läkares omdömen. För säger våra läkare att den här personen ska inte ut och jobba, då ska inte personen ut och jobba. Den ska, så är det bara. För de har sina professionella, de har sina utbildningar, de har ju kunskaperna i ryggen. För annars, vad ger det att säga till en person, ja men du ska definitivt inte jobba. Och så vet man ändå, ja men det spelar ingen roll, för jag får ändå inte ut någon sjukpenning, eller jag får inte ut någon ersättning. Det är ju skandal. Här är inte ut sagt skandal. För att det är trots allt så att jag valde, jag sålde mitt hus för att jag orkade ta hand om det med min kropp och knopp för att få ner kostnader. Jag satt mig i en lägenhet igen, jag har bott i hus i 10 år. Och då brukar jag tänka, ska det verkligen behöva vara så? Men visst, det var ju valen jag gjorde själv, för att jag tyckte det var skönt för min kropp att få börja om och börja om igen. Försöka börja om på alla sätt jag bara kan. Så valde jag att jag satte mig i en lägenhet. Men det är trots allt så att, för att jag vill ju kunna lägga mer energi på min rehabilitering och kunna bli friskare fortare. Men det är sådana grejer som man också blir väldigt, väldigt motarbetad i, kan jag tycka. Och nu blir det mörkt igen. Att det är det som är så synd, att man ska bli motarbetad på det sättet också. Så att det är samma sak om jag var ganska tyst, för det ekar ganska mycket. För att har man gjort såna val, för jag vill ju lägga dem tiden istället för tid jag behövde lägga på huset och ta hand om det. Det vill jag ju lägga på att bli friskare fortare, det vill säga med rehabilitering och så vidare. Och då måste man ju få chanserna att kunna göra det. Man vill ju verkligen, som jag går, när jag började vara ute och gå för ungefär ganska prick ett år sedan nu, då klarade jag av att gå 500 meter i stöten, sen sa min rygg ifrån. Sen trappade jag upp från 500 meter till en kilometer, från en kilometer till en och en halv kilometer och så vidare, tills jag var uppe som jag är nu. Nu går jag 3 vänder om dagen, cirka 6 kilometer varje gång. För att då blir jag bättre i ryggen. Jag tränar upp ryggmusklerna på ett snällt sätt. För jag kan inte träna tungt. Jag kan inte träna med styrketräning på det sätt jag skulle vilja göra. För att det är inte min rygg och det är redo för än. Och jag har svårt att sitta still på grund av mina nervsmärtor från ryggen. Jag har svårt att stå still längre perioder. Så att, och nu när jag var ute och gått
så vet jag att jag kommer att komma hem och ha fruktansvärda smärtor i ryggen. Men det är väldigt bra terapi för mig att vara ute och gå för skallen. Så därför väljer jag att vara ute och gå så mycket som jag gör. Och det är trots allt så att man måste få kämpa själv i sin egna takt. För det är trots allt så, om du ställer upp 10 personer med 10 exakta likadana diagnoser. Om du ställer upp de personerna bredvid varann så har alla de 10 har olika symptom. Så är det bara. Och liksom att, ja, jag får ju höra att det är så många som har samma problem som det är. Ja, men jag har också buktande diskar i ryggen och sådär. Så säger man, ja men har du ont av det? Nej, jag märker ingenting. Nej, precis. Då har vi inte samma symptom. För det har ofta sitt. Det är det som är så hemskt med ryggen. Att man kan vara så olika så att man har samma problem. Och som jag säger att man ska inte behöva förklara sig om igen och känna sig i princip värdelös. För det blir så att man gör det. Man känner sig värdelös, man känner sig mer eller mindre rutten för att vara hemma. För att ingen, som jag säger åt er, att ingen väljer att vara hemma själv. Och det är trots allt så att det ska inte behöva bli ett ytterligare bakslag för människor med psykisk eller fysisk ohälsa. Det ska inte behöva bli ett bakslag för dem. Ett stort bakslag för dem att vara hemma och vara sjuk. Man har nog. Det ska kunna vara en frihetsstad. Hemmet ska kunna vara din frihet. Och så sen ska man tänka på en sak till. Så är det väldigt, väldigt viktigt att tänka också det här. Då man är hemma och är sjuk. Hur mycket rutiner man tappar. Man tappar fruktansvärt mycket rutiner. Man tappar allt. Jag menar, en veckodag blir ju bara en veckodag är en veckodag, även om det är en fredag och lördag. Mina kompisar som jobbar och är frist, de liksom, ja men nu kommer helgen. Härliga tider, nu kan jag ta helg och slappa. Och man bara liksom, ja men du, det är ju bara en fredag och lördag. Det är ju bara en ytterligare en dag till, eller en lördag och söndag. Det blir, man tappar så mycket saker. Som jag säger, du tappar det som är av vikt i livet. Och därför säger jag återigen att man ska inte se ner på människor som är sjuka eller människor överlag. För att om du vet med att du orkar mycket psykiskt och fysiskt. Där du kommer fram och frågar en människa, hur mår du exempelvis? Det kan vara själv från att vara den människans totala räddning den dagen. För att bara för att du orkar vissa saker, psykiskt eller fysiskt, så behöver inte det per automatik betyda att alla andra gör det. Och det är det som också är så viktigt, att man ska tänka på det, att alla är olika, alla hanterar saker väldigt, väldigt olika. Och det är det också som jag säger kan bli tokig på, liksom att folk kör med så här. Och att folk säger liksom att bit ihop, liksom, och man bara, men hur vet du hur jag hanterar saker och ting? Ja, men hur vet du hur jag tolkar min sjukdom och mitt elände? Ingenting. Därför ska man aldrig ta någon liksom för givet och liksom tro sig veta vad de andra människorna hanterar saker. För att om en människa säger till mig, ja, jag har fått, nu tar jag bara en enkel grej. Jag har fått magsjuka, jag mår jättedåligt över att vara hemma och vara sjuk. Ja. Eller att någon säger till mig, en släkting har dött, en familjemedlem har dött, att det har hänt någonting. Så vet du ju aldrig hur de människorna har du vet ju aldrig hur de tänker och vill hantera sin sorg och sådana där saker. Sånt vet man aldrig. Därför ska man aldrig låsa sig, tro sig veta hur andra människor hanterar sina saker. Istället kan man bara liksom lyssna och förstå. Om de vill prata så lyssnar man och liksom, ja, okej, fine. Istället för att behöva sätta ut sig glåpord som att liksom, jag rycker upp det och det där har jag också varit med om. Men bara för att man har varit med om samma saker så betyder det inte att man ska hantera det på ett likadant sätt. För vi är alla återigen olika. Och jag brukar som tänka så här också att jag själv har ju bara kunnat tala till mig själv och vet att för mig hade det lätt kunnat räcka med att vara psykisk ohälsosam eller ha min ryggvärk. Men det är ofta så att det ska, som man säger, en olycka kommer inte alltid ensam.
Och jag har också varit med om mycket hemskheter på olika plan. Men jag gör så gott jag kan i min takt och försöker hantera mig och mig själv och min sorg så mycket jag kan. Och det är det man ska göra. Man ska låta de andra människorna hantera sig själv i sin takt och hur de vill, utan att lägga sig i. Man kan försöka förstå. Man kan försöka, liksom, ska man säga någonting, så kan det vara någonting av värdighet och någonting som är trevligt, istället för att det ska vara någonting som är klankande. För som sagt, här kommer det mycket trafik. Våra bybor, de tinar upp så fort solen kommer fram, men det är härligt. För det är trots allt så att man ska veta att en som mår psykiskt dåligt, är man på botten, man är redan nere på botten, så är det väldigt svårt att ta sig upp. Men man gör det om man vet om man har stöd från allting som man behöver ha stöd ifrån. Så det kommer ta tid, men man ska kämpa, man ska aldrig någonsin ge upp. Aldrig någonsin. Men man ska därför få låta, som jag säger återigen, för det kan inte sägas för lite, man ska låta folket själv få komma upp på ytan i sin takt och kunna komma upp helskinnade och veta att nu orkar jag det här mitt liv ut. Att de människorna som alla andra ska få ha sin värdighet kvar, få ha sin livskvalitet kvar. För det, som jag säger, ingen ska behöva bli sparkad på som redan ligger. Så att nu hoppas jag att ni tycker om min walk and talk video, så att nu säger att jag pratar in 25-30 minuter. Så att stay tuned och glöm inte att tumma upp klippet och att prenumerera på min kanal om ni tycker om det ni ser. Så hörs vi på nästa walk and talk video. Tack och hej!